i och med att den är att han är som gäst idag. Och då ska jag ha, vi kan inte ha tavlor ifrån där de hänger, för att det får inte vara loppis alltså. Så låter du alla dina tavlor vara där nere. Ja, för att de tittar ju då. Ja.